Under fredagskvällen sen så sker det ett fynd som Missing People gör kopplat till en plats dit polisen kallas. Och där konstaterar vi ganska snabbt att det finns personer i området som blir aktuella för oss. De här personerna påträffas sen ytterligare en bit från platsen och kan där polisiärt säkras i vart fall. Och det tas beslut om hämtning till förhör på de här tre personerna. Därefter återvänder vi till den här, ska vi kalla det fyndplatsen för de här föremålen. Och området där omkring spärras av och en husrannsakan genomförs i det området. Och senare under kvällen där då påträffas Lisa avliden i det här avspärrade området. Den avspärrade delen ligger kvar och vi har ytterligare två områden avspärrade som vi just nu då bevakar och inväntar tekniker på som ska jobba i. Jag tror jag stannar där. Mm.